årets nykomling. Stefan Saff, restaurang Gröna Hästen. Med en stark förkärlek för mat och bra råvaror tog Laholmskocken Stefan Saff steget från anställd till egen företagare och tar nu tillsammans med sin personal våra smaklökar till höga höjder med sin vällagade husmanskost. Den ödmjuka och lyhörda kockens egna recept till framgång är helt enkelt att göra bra och god mat, vilket gjort restaurang Gröna Hästen till en viktig knutpunkt i Laholm, där den ständigt ökade kundkretsen av ortsbefolkning, företagare och besökare träffas och trivs. Louise och Carolina Johansson, Laholms stadshotell. Med enorm vilja och entusiasm har Louise och Carolina Johansson antagit utmaningen att utveckla stadshotellet till något nytt, men ändå flera århundraden tillbaka i tiden. På kort tid har man renoverat hotellets gemensamhetsutrymmen med fastighetens 1800-tals ursprung som inspiration. Mor och dotter har också etablerat en ny verksamhet till hotellet, och nu kan gäster och Laholmsbor avnjuta vällagad mat i den klassiska brittiska pubmiljön. Att lyckas med detta underbara ett år är imponerande, och vi ser nu med spänning fram emot vad som komma skall, då duon har många påbörjade planer och idéer. Alexander Malmnäs, Malmnäs möbler och interiör. I en underbar miljö i ett omgjort stall på en gård i Horsabäck finner man denna pärla till butik. Med inspiration hämtad från bland annat mässor i Paris har Alexander Malmnäs handplockat sina varor som sedan stilfullt exponeras. Här finns en härlig mix av vackra möbler, mattor, tyger och inredningsaccessoarer, blandat med choklad, marmelad och te, som tillsammans med Alexanders personlighet, värme och engagemang gör att det är svårt att åka därifrån tomhänt. Vill man ha hjälp att göra hemmet smakfullt och elegant bör man besöka Alexanders butik, Malmnäs möbler och interiör, som på kort tid har blivit ett riktigt utflyktsmål.